touchdown. Ja. Första knivhugget med ett nya äventyr. Ja, det var ju inte litet. Det är rätt litet, för det är rätt liten bil. Ja. Alltså, är det så här nu va, att snart är den här lilla hundkojan back from the dead. Igen, eller hur Bergen? Du vet det. Och några andra vet också. Det kommer att hända grejer under de närmaste månaderna. Jag känner det, jag var trött på att ha en vanlig min igen, nu säger jag inte. Men vi måste ha någonting som sticker ut när vi är ute och blir. Alltså, vi måste ha en reklampig. Alltså, här är kartong i kartong. Detta är underbart. Nej, vi kan inte göra så här. Så detta är första steget här. Det känns jävligt spännande. Det är kul att se dem i vatten. Ja. Det här blir en liten blogg, kan man ju säga. Nej, men detta är faktiskt... ni kommer att få följa det här bygget, tänkte jag. För det kommer vara några olika steg i det här projektet. Nej, men som sagt, det kommer vara lite olika steg i det här projektet. För detta är ett av stegen nu. Att lite nya följare har kommit hem. Det här får vi tacka streetwheels.se för. Det är de som har fixat grym rabatt till oss. Så ett par Japan Racing JR12, 16 tummar, 8 tum breda. Det får räcka på den lilla mängden. Och sen kommer de inte, alltså de kommer inte bara vara vita. Varför göra som alla andra liksom? De kan inte bara vara vita följare, alla har fått vita följare. Så det kommer hända lite fler grejer. Vi ska till vår kära Mogge / Eplamogge. Han ska få göra lite underverk på dessa. Så det är ett av stegen. Sen kommer även... De kan skriva en kommentar vad de tror ni ska göra. Det kan ni göra. Ni kan få gissa. Ni kan få gissa vad ni tror att vi kommer göra med följarna. De kommer vara lite vita, men de kommer inte, det kommer hända något annat med dem också. Mm. Men efter bilen har varit, eller efter fälgarna har varit hos Moje, så kommer även bilen mellanlanda lite. Om det nu blir som det är tänkt, så kommer den mellanlanda lite på Dikala 24 i Osby också. Så den kommer hänga lite i Osby. För där kommer hända lite andra grejer med. Så om... en och en halv månad eller två, så kommer den se lite annorlunda ut. Så ja, detta är som sagt första steget. Nej, men jag hoppas detta blir bra. Jag hoppas att det blir som jag och vi har tänkt oss. Så glöm inte kommentera. Kommentera, gilla, prenumerera, dela gärna med. För detta är första steget mot nya äventyr. Nej, men ni får följa, det kommer komma lite nya videos här nu. Så ni får följa dem. Och snart så kommer vi även sticka till Knutstorp. De vill inte se dig. Jo, klart de vill. Knutstorp kommer vi sticka till den 1 april. För då ska vi följa med. Då ska vi följa med Kristianstad Auto och badmanners.com. För de ska faktiskt köra lite på Knutstorp. Tillsammans med Gentleman Racing, tror jag de heter. Så de kommer vara lite sportbilar där och köra. Vi kommer åka med såklart. Så ja. Så det kommer lite nya videos nu. Sen är det ju Elmia. Det är liksom stora grejen. Fast det är ju inte riktigt. Nej, det är en månad kvar. Ja, är det verkligen? En månad? Eller? Nej, det är mindre än en månad. Nej, tre veckor är det. Ja. Nej, men kommentera vad ni tror att det kommer hända med dessa söta sakerna här. Bra. Så säger vi så.